Hallå alla fiskare. Nu i vår kommer det nya beten ifrån Berkeley. Det är sillabeten och det här är en helt ny serie av blyfria beten med väldigt vassa krokar där man har minimerat mängden plast i förpackningarna. Och det är stryktåliga beten med snygga färger av hög kvalitet. Och det som är roligt med den här serien är att här har man tänkt efter. Det finns till exempel som små extra ugglor på många av de här modellerna. Och de här ugglorna, de är till för att sätta fast ett päronbly som man enkelt bara kan trä in det i ugglan ifall det är så att man vill fiska lite djupare eller ja, vill ha lite mer tyngd i betet helt enkelt. Och det finns särskilda sådana päronblyn som kommer nu från Berkeley också som är gjorda i till exempel tungsten då, som är så här quick attach länk på. Och det kommer som sagt jättemånga olika modeller. Det här är flanker, en grundgående, väldigt bred wobbler. Det kommer ett jerkbait som heter glider. Det kommer en djupdykande bete som heter Silla Crank. Och sen kommer också en serie av olika ledade beten. Till exempel som den här, Silla Jointed Glider. Och de här betena de finns i flera olika storlekar. Så det finns mindre exemplar och finns större exemplar. Så jag tycker du ska titta in hos din lokala handlare nu i vår och se på de här nya sillabetena. För det är jättebra allroundbeten som kommer fungera bra både för spinfiske och också trollingfiske. Utmärkta beten att ha i lådan oavsett om du är ute efter stor abborre, gös eller gädda.